den här stora revealen med vandraren, var det någon som hade någon gissning på vem vandraren, som hur betydelsefull vandraren skulle vara? Han var ju tvungen att vara någon. Så att man visste att man skulle få reda på vem han var här. Att han var Didas son tydde på att han... Jag tänkte, har inte Dida och vandraren visat sig tillsammans tidigare? Och om hon lyssnar på honom så har jag ändå fått någon slags tanke om att han är ganska viktig. Så att vi har fått någon indikation mellan de två liksom. Ja, men det är ingen klocka. De har ju visat sig tidigare tillsammans någon gång. Så det kan ju tyda på, det stämmer faktiskt. Jag minns bara inte när. Men ja, vi vet att han är viktig, men att han var så här viktig är lite svårt att förstå. För när jag läser den här boken förstår, då fäster jag ingen som helst vikt vid omslaget. För att då hade jag lärt mig att omslagen har sällan väldigt lite med böckernas personer att göra. De ser ofta inte ut så här. Jag bara, det är en stubbe med svärd, det kanske är... jag vet inte, det kan vara någon. Men så bara, oj. Har vi en isfolkskung och det är Taginor. Vi får reda på vem han är i den här boken. Så det där är Taginor på framsidan? Ja, det här ska föreställa Taginor. Och det är bara han på framsidan? På 25 år. Okej. Vi fick en till reveal här. Ja, det är det här. Väldigt konstigt, men okej. Jag trodde det var någon demon eller något fantasifoster från demonernas fjäll. Okej. Faktum är att jag också trodde det väldigt länge. Men... Oj. Ja. Det är ett jättestort svärd. Det är ett jättestort svärd. Ja. Det är ett riktigt så här klassiskt tvåhandssvärd. De hade mycket större kors. Mm. Ja, svärd ska vara mycket större. Precis. Annars blir det väldigt obalanserat och väldigt konstigt att hantera. Men, ja, det här är ju ett fantastiskt problem vi får. Vi får väldigt mycket, när vandraren då Taginor berättar sin historia, så får vi ju väldigt snabbt den här magnituden av Tengil Undes ondska, vad han tänker sig med världen, särskilt då när vi får Taginors bild av Tili försvinner, Alrunan tas bort, Dida berättar att Taginor blir övertagen, ja, och sen ska de ges ut i världen. Nu är det dags att ta över världen. Yay. Nej. Och du pratar till dem råttfångar.